Hejsan allihopa och välkomna tillbaka till min kanal. Idag så tänkte jag göra en tag som heter My Perfect Imperfections tag. Och detta är en tag som jag har sett ganska många gånger och som jag har tänkt att jag vill göra för att den är väldigt rolig och intressant att titta på. Men jag har helt enkelt inte tagit tag i att göra det, men nu sitter jag här ändå framför kameran och precis spelat in min Glossybox-video. Och då tänkte jag att jag passar på att spela in den här lilla tagvideon också. Den går helt enkelt ut på att man berättar tre stycken grejer som man inte gillar hos sig själv. Och sen så berättar man tre stycken grejer som man gillar hos sig själv. Vi sätter igång helt enkelt. Den första grejen jag inte gillar med mig själv, det är mina ben. Och det är för att mina ben är inte så smala. Men de är inte heller så jättestora. Men det är inte det jag inte gillar. Det jag inte gillar är att de ser så... De ser inte snygga ut helt enkelt. I byxor och så. Det finns tjejer som har såna galet snygga ben för jeans. Och så helst ska man ju ha ett mellanrum mellan benen enligt många nu. Det har inte jag. Jag tror inte jag är byggd på det sättet att jag kan ha ett mellanrum mellan benen heller. Men... Ja, benen är helt enkelt en del av mig som jag aldrig direkt har tyckt om. Jag tycker inte att de ser snygga ut i jeans. Det var den första grejen jag inte tycker om med mig själv. Nästa grej som jag inte tycker om med mig själv är mina händer och mina fötter. De har jag aldrig tyckt varit vackra. Det finns tjejer med otroligt fina händer och fötter. Själv så har jag aldrig tyckt om varken eller på mig. Mina händer tycker jag är stora och okvinnliga. De är liksom inte snygga. Mina fingrar är runda och naglarna växer inte på ett snyggt sätt. Mina naglar är väldigt breda. Så jag får ingen liksom... Nej, jag tycker helt enkelt inte om mina händer. Och det är samma sak med mina fötter. De är stora och okvinnliga och inte så vackra överhuvudtaget. Men... What can you do? Man kan inte operera sina händer och sina fötter. Inte för att jag skulle gjort det ändå, för vem fan bryr sig. Men ja, det var den andra grejen jag inte tycker om med mig själv. Den grej som jag inte tycker om med mig själv, det är min storlek. Det handlar inte om att jag tycker att jag är tjock, utan det handlar om att jag är väldigt lång. Och av naturen så är jag väldigt kraftigt byggd. Alltså, jag är lång, jag har breda axlar, jag är ingen liten tjej, helt enkelt. Och jag tänker inte på det så ofta, men jag kan tycka att det är lite jobbigt ibland när jag är med mindre tjejer. Jag tycker att jag känner mig som en jätte. Och ja, det är helt enkelt en grej jag inte har tyckt om ibland med mig själv. Och det är grejer jag väldigt gärna skulle vilja ändra på. Jag skulle gärna vilja vara lite kortare, jag skulle gärna vilja vara lite nättare. Men det kan jag ju inte göra. Så ja, jag lär mig leva med det och det funkar oftast. Så det var tre grejer med mig själv som jag inte tycker om. Och nu går vi in på tre grejer med mig själv som jag faktiskt tycker om. Det första jag tycker om är min ögonfärg. Den är väldigt fin tycker jag. Den är grön och i mitten så är det lite brunaktigt. Så jag har en väldigt annorlunda ögonfärg om man kan säga på det sättet. Vid första anblick så ser mina ögon gröna ut. Men om man tittar riktigt nära så är de lite bruna i mitten och det tycker jag är jättefint. Och jag har många gånger fått komplimanger för min ögonfärg. Så det är definitivt en grej med mig själv som jag tycker väldigt mycket om och som jag är väldigt nöjd med. Nästa grej som jag är nöjd med mig själv, det är mina tänder. Jag har väldigt raka tänder, vita tänder. Jag har fått väldigt många komplimanger för dem också. Och många har ofta frågat mig om jag har haft tandställning. Till och med tandläkare har frågat mig om jag har haft tandställning. Och nej, det har jag inte haft. De är bara väldigt raka av naturen. Och det är jag väldigt tacksam för. Ett fint leende, det slår allt. Den sista grejen som jag tycker om med mig själv, det är min rumpa. Vad kan jag säga? Jag har helt enkelt fått med naturen en... fin, klyftig, rund, bra rumpa. Den ser bra ut i jeans och ja, den är jag väldigt nöjd med helt enkelt. Så det var de tre grejerna jag även tycker om med mig själv och
Ja, det var slutet av denna videon. Jag hoppas att ni tyckte om den och ni får hemskt gärna kommentera tre grejer om ni själva tycker om er själva och tre grejer ni inte tycker om er själva nere i kommentarsfältet. Jag läser hemskt gärna alla de kommentarerna. Ni får ha det så jättebra så hörs vi i nästa video. Hejdå!